På en av de liggande stenarna står namnet Carl Georg Björling. Han föddes 1870 i Halmstad. Efter studier i bland annat Kristianstad och Lund blev han så småningom 1894 docent i rättshistoria och i romersk rätt. Senare även notarie i Svea hovrätt samt 1897 professor i romersk rätt och rättshistoria vid Lunds universitet. Med tiden blev han även ordförande i Lunds stadsfullmäktige. Innan dess hade han den, den 2 augusti 1901 gift sig med Ingeborg Söcher Pedersen men hon dog redan den 13 november samma år, endast 23 år gammal. Hennes stora gravsten blev den första på gravplatsen. 1906 gifte Carl Georg om sig med Klara Diden. Med henne fick han bland annat 1913 sonen Johan Björling som också blev jurist och som sådan ordförande i Sveriges domarförbund samt mellan 1967 och 80 Malmös sista borgmästare. Johan Björling vilar i graven till vänster. Karl Georg Björling dog 1934 i Stockholm men fick också sin grav här.